Lätt att hantera kanske? Lätt att hantera, ja. Självklart. Ja. Det är det som sitter på väggen här uppe. Ja, det här finns en skriven. Ja, gärna. Stå in tankljustuben här. Och sen trycker man med ett tryck. Kommer en tanke. Vad häftigt. Ja. Och sen är det bara att se till att man har såna vita tänder Ja, som man har. självklart. Ja. Finns bara hos oss i Sverige. Ja. Har ni sålt någonting här på mässan redan eller? Nej, inte så. Alltså det är folk som är intresserade men inte... Då tar ni beställning på det? Ja, precis. Ja, men vad kul. Kontakta oss. Ja. Och hur kommer det gå bland ungdomsföretagen? Bra eller? Ja. Självklart. Ja. Men då så, då önskar vi lycka till med det. Ja. Tack så mycket. Ha det så bra. Hej.